Välkomna! Läkarna sa en gång glöm honom och skaffa ett nytt barn. Men Mikael Anderssons föräldrar var envisa. och Den starka viljan har han nu själv fört över till ytterligare en generation, nämligen fyra barn. Och då hälsar jag dig Välkommen hit, Mikael Andersson. välkommen igen för jag säger att Du var här för många år sedan. Oh, tack så mycket. Jättekul att vara här igen. Ja, och Simon, eh, som är ett av dina barn, ett av din son, sitter här också. Är mm. med första gången framför kameran. För du brukar vara med som personlig assistent, mm. med pappa. Mm. Men nu är du här i egen person. Ja. Och jag tänker, din föreläsning eh, och dina föreläsningar, det blir inte så mycket nu som det har varit tidigare. Det har ofta handlat om att se möjligheterna. Ja. Och jag tänker under pandemin, det är ju någonting som alla behöver göra egentligen. Ja, ja. och konstigt då att jag inte reagerar riktigt så snabbt som jag hade kanske tänkt mig. Nu jobbar jag digitalt mm. och gör många sådana föreläsningar, men det tog ett tag innan jag förstod det. Och Tänk vad svårt det är att ja. leva där man talar. Mm. För Det är precis det du hela tiden säger. Ja. Men, men det är ändå in, För dig är det här din pappa, och det är precis. naturligtvis mm. eh, helt naturligt. Ja. Men för dina föräldrar så blev ju det här eh, naturligtvis ett annat barn än de hade sett framför sig. Men du har pratat om dem här, jag glömmer aldrig det, även om det är många år sedan du var här. Att De såg bara också dina möjligheter. Ja, om det var medvetet eller omedvetet, men de, de lät mig växa upp eh, som vilket annat barn som helst. Kan du ta något exempel? Jag fick vara ute och leka som alla andra. De hade inte alltid koll på vad jag gjorde. De visste aldrig riktigt var jag befann mig i, många gånger. De visste självklart var ungefär, men de, de överbeskyddade mig aldrig. Och det började, som jag minns det, för länge sedan... Så kom jag ihåg att Du sa att det började med att du ramlade. och försökte igen och igen, och de var inte där framme hos dig hela tiden som Nej. man kunde tänka sig att de skulle göra för att hjälpa till. Bli dina armar och ben. dina Jag är väldigt tacksam för dig idag ja, för att det har lärt mig någonting och Jag använder det egentligen varje dag, det här att få pröva att också tillåtas och våga misslyckas. Mm. Att lära sig av det och också repetera, att få göra om och om igen. Mm. Att inte bli avbruten, för att jag lär mig så oerhört mycket av att att misslyckas. Mm. Och, det och det är vi så rädda för. De flesta. de ja, Vi är så rädda för att misslyckas, men det är just misslyckanden som leder till ny kunskap och utveckling, mm. tror jag. Eh, du har då, är en av fyra syskon. Precis. Och, va, hur har det varit att växa upp med pappa? Det är ju en annorlunda pappa på många sätt. Det är det verkligen. Eh, för mig har det inte varit något annorlunda. Eh, vi pratade om det här om var att eh, det var som vanligt. Det fanns inte något tillfälle där det märktes på det sättet som en uppbevarelse. För mig har det alltid varit pappa bara. Mm. har varit helt normalt. Du fick åka snålsjuss lite mer kanske än andra kanske barn. jag har en rolig så. bild. Jag precis. tror nästan alla ja. barnen är med där med ja, dig. Precis. För, för sådär har du gjort, mycket. Ja, och ja. ni hängde på. ja, ja. Och det har ju varit så att Om du inte har kunnat sparka fotboll alla gånger så har du skjutsat till träningar. O oh ja, jag har ju varit en, en aktiv fotbollspappa och hockeypappa. Mm. och Jag hoppas verkligen inte att... Och det har både jag och Kristina har varit noga med att våra barn ska få uppleva och få göra det som alla andra barn mm. får göra. Mm. Det ska inte bero på att jag har en funktionsnedsättning. Nej. Och det har ni känt? Absolut. Men jag skulle säga att det som skiljer dig från andra barn är att du har på ett na kanske naturligt sätt fått hjälpa till mm. väldigt tidigt och ta ansvar. Precis. Kan ja. du berätta hur det har varit? Ett exempel är väl vid resor, familjesemestrar, så har jag kanske inte bara behövt ta min egen väska utan eh, efter vi har landat med flygplanet så ska rullstolen ut och koppla upp batterier och eh, ta pappas väska. Och, mm. Ja, hjälpa till med allt runt omkring bara. Få, få det att funka, helt enkelt. Och det har varit så självklart för dig? Ja, det har inte funnits något ja. annat, så det har Nej, det är behövt göras. Det är det, som, det som gäller, att det man det måste som du gäller, och resa. Ja. Men och så Och idag, så är du, i alla fall delar av din tid, är du anställd som pappas personliga assistent. Mm. Mm. Mestadels för resor och mm. tillfällen det behövs. Vad har det givit er då? Ja, goda uh, Goa resor med... Här, lite jobb och snack och kött och så. Mm. Mm. Nu är det inte så mycket resor, men Nej, annars har det varit det. Var har ni varit någonstans då? Oj, eh, Spanien, eh, Dubai, Norge. Lite olika resor. Och då är det föreläsningsresor har det mm. varit mycket, eller? Mm. <håll> där, där du har varit med. Ja, Sånt som du kanske inte hade gjort annars. Nej. Nej. Precis. Du, är det här pappas. Eh, den här väldigt bestämda filosofin mm. Mm. att man ska misslyckas, för det är där man hittar kunskap. Mm. Tillåta sig det. sig har, har du tagit till dig av det? Absolut. Jag har väl fått lära mig att det finns alltid en värre sida av, av alla misstag. Och Att lära sig att aldrig ge upp jag har väl alltid funnits som ett exempel. I, precis framför mig hela tiden. Mm. Så att... Vinnarskallen har jag definitivt fått med mig. Skulle jag säga. Mm. Ser du det att han har fått det? Ja, han är ju framgångsrik inom fotbollen och elitidrott. Så att mm. jag men han har också en ödmjukhet, han förstår vad, vilket jobb som krävs. Mm. och att Det inte är enkelt. Så det är mm. båda sidor, tycker jag. Du, du är också en idrottare. verkligen. Du har älskat idrott. Ja. Det var väl så ni träffades, du och din fru Ja, genom handikapporienteringen, som det hände ja. på den tiden när jag var med på en landskamp i ja. Göteborg. Vi har lite bilder här, där du inte heller där ser några hinder. Ser det ut som. Ja. Det här ser ju nästan helt omöjligt ut. men det är det. Du använder de muskler du har för att lyfta dig själv. Ja, träningen, idrotten från början och även träningen har varit en viktig del av mitt liv. Pingis! Ja, oh ja jag Det är det svårt pingis. för vem som helst. men det... Men Har du mött pappa i pingismatcher? Det har jag gjort. Vunnit varje gång. Ja. Han har vunnit. Nej, jag har vunnit varje ja, gång. Det, har vunnit. det är jämna matcher. Men, ja. men det hindrar inte dig från att, att göra den här typen av grejer? Jag, jag brukar prata mycket om det. Att jag, jag spelar inte pingis utan armar. Utan Nej. Jag spelar pingis med hakan och axeln. Ja, just det. Och vi måste vända på fokus. För att om, om jag bara fokuserar på det som saknas på min kropp då kan jag inte idrotta. Då kan jag kan utan det, det handlar väldigt mycket om mitt, vad är det jag ser mm. och vad är det jag utgår ifrån. Och jag utgår från de resurser som jag har mm. och så försöker jag utveckla dem använda det maximalt. Mm. Jag tror Vi har med såna idrottsbilder som ju är intressanta. Som talar sitt tydliga språk här. Skidor ja. och slalom. Ja. Och jag har sett att du har spelat och innebandy. Ja. Mm. Det var bland det roligaste jag har gjort. Är det, så? det var ju så Det var ju halvt livsfarligt när de kom med en tung ja, rullstol Då och du och jag kunde... sprang på golvet. <laughs> Men du, eh, Den här glädjen som du har fått... Det är ändå så att den verkade som den planterades av dina föräldrar i ja. dig. För Man kan verkligen välja väg som förälder hur man behandlar sitt barn. Både av mina föräldrar min övriga släkt och mina vänner, mina kompisar som jag växte upp med. vill jag nog säga. Men det här Att folk vill hjälpa dig, hela tiden, hur reagerar du då? Jag upplever idag inte att det är så. utan Människor har nog lärt känna mig lite grann och går inte fram med en gång. och De vet att jag vill försöka först. själv. Mm. Men det kan ju vara främmande människor som ser dig i en situation där man instinktivt... Känner... Ja, och går de då fram så försöker jag att vara ödmjuk och säga mm. tack för att du frågar. Ja. Jag vill jättegärna försöka göra det här själv först, mm. men det var schysst av dig att, att, att erbjuda dig. Mm. Har du varit med om sådana situationer? Du vet att pappa klarar av det och så vill människor hjälpa till. Ja, det är, jag vet ju oftast vad, vad han klarar och inte klarar och vad som behövs hjälp med. Mm. Men ibland är det kul att se honom försöka lite själv först. Så, så får vi se när, när han frågar efter hjälp, för det brukar ta ett tag. Alltså, för du är envis och vill verkligen klara dig? Men jag tänker också så här, att även om det finns hjälp tillgängligt så är det bra att ibland försöka själv. Mm. För nästa gång när jag hamnar i en liknande situation då kanske det inte finns någon där. Mm. Och då är det bra att ha testat och sig mm. Det här att du väntar, det mm. är för ni känner varandra så väl. Ja. För Jag tänker att människor kanske har för lite tålamod och står nästan inte ut med att vänta. Nej, och de kanske tycker att du ska väl inte behöva hålla på så där. Nej, det ser jobbigt ut. för mig är det sätt att, att leva, att tänka. Och jag, det, jag, jag, det genomsyrar hela mitt liv. Jag kan mm. inte låta bli. Mm. Nu till exempel när du sitter i soffan så är det lite obekvämt Det är ju taget obekvämt att sitta <laughs> i tv Och Då är det ju magmusklerna som du har tränat jättemycket med. Kan jag tänka mig. Ja, jag hoppar För på du, studsmatta. Hoppar på stud är det den bästa träningen? Mm. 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 Det här är som du och dina syskon har tagit med er. Vad skulle du säga att det skiljer er från Andra, eller gör det med kompisar och så, tycker du det? Uh, när vi var mindre var det väl lite mer tydligt att uh, vi fick hjälpa till lite extra och ta lite extra ansvar uh -huh. i, i, i familjen med olika typer av uppgifter. Um, Men jag tänker det Inställningen också, när man ska ut i livet? Mm. Um, ja, absolut. Uh, jag skulle väl säga att jag har en uh, inställning med att uh, aldrig ge upp och fortsätta kämpa. Och, och den typen av inställning som mm. pappa har gett oss. Då. Mm. Och, och det här med att misslyckas, har du tagit till dig det, det också? Det är ju rätt svårt när man är ung ibland. Och... Det är absolut svårt. <laughs> det är aldrig kul att misslyckas. Nej. Men det är väl att vi har sett att misslyckas man så är det bara att pröva igen. Ja. För att, för att lyckas. Mm. Vad drömmer du om? Oj, bra fråga. Mycket, mycket grejer. Men ja, leva ett liv utan... Väldigt svår fråga. Så. Ja, det är det, för nej, du är inte så kan ja, eh, utan, Men jag tänker Du är redan inne i väldigt mycket olika projekt, låter mm. det som. Ja. Där du, jobbar. Du, du, du håller på och tränar. Ja, jag tränar unga mycket med. fotboll och mm. är fotbollstränare och så. Mm. Men jag drömmer väl av, om att uh, vara egenföretagare mm. och följa pappas fotspår i, i den uh, världen mm. också. Där. Kommer ni fortsätta jobba ihop? ja! Oh ja. Om, om Simon vill, göra det, så vill jag gärna. göra Det ja, För det öppnar ju också dörrar. kommer att göra för ja, dig säkert. Absolut. Det här med hur många människor klagar... Det här är så jobbigt, det, här så, det här kommer aldrig gå, kan man höra ibland. Mm. Vad säger du om det? För att det är ju lite det du är ute och pratar om, nästan predikar. Ja. Jag har respekt för det, och jag är där själv också. Jag vill verkligen att ni ska veta att även om jag föreläser om de här sakerna så är jag en person som hamnar där också ibland. I dippar? Ja, ja. Vad tänker du då när du hamnar i ett sånt där läge när man känner att det här kommer inte gå? Att det är viktigt att jag kommer tillbaka till det jag brukar tala om och det jag har gjort tidigare. Jag vet ju att det fungerar. Men mm. man måste samla den kraften och jag hoppas inte att människor som lyssnar på mig ställer krav på mig att jag varje dag i livet ska vara positiv mm. och ha den här kämpaglöden, för vissa dagar har man inte det. Mm. Så jag brukar prata om det här när jag är ute och föreläser om att jag är inte ute för att predika eller lära någon något, utan jag är ute för att påminna människor om sånt som de redan vet. men vi Och, behöver, som, de och som de redan har. Men ibland behöver vi bli påminda. Mm. Och även jag. Vad gör du då? Går du tillbaka i minnet och tänker med det där gången så fixar jag? Här, eller hur gör du? Ibland gör jag det, och ibland brukar jag börja med att träna. Och, och komma, det är en slags medit, meditativ upplevelse mm. att, att träna och samla kraft därifrån och sen börja om lite grann. Mm. Jag tänker på, Vi har en bild också när du är ute och kör bil, för du har ju verkligen kört. Eller hur? Han har fussat mycket, mm, pappa. Ja. Och vi blev fundersamma. Hur styr du bilen? Jag har en ratt som sitter närmare kroppen. Så att, principen är att Alla funktioner du använder när du kör en bil ja. de sitter närmare min kropp. Men för Så, det är inte med ögon eller mun, nej, utan det är muskler? Jag använder gas och broms med muskelkraft, precis som du gör. fast mm. då, gas och broms sitter uppe vid sittdynan. Vid okay. mitt högra ben. Mm. Så ny teknik måste ju ha gjort ditt liv mycket lättare än vad det var det vad för hundra år sedan. När man... Ny teknik och människor med ett öppet sinne som kan eh, lyssna och förstå hur jag tänker. Mm. Det är kanske också är ett jobb att uppfinna saker, mm. tänker jag. om man är entreprenör. Ja, absolut. Ja, för det ja. kommer ju oftast ur det man ser och mm. erfarenheter. Mm. Ja. Jag, tycker också, jag tror att många som tittar nu som har känt lite grann hopplöshet under pandemin mm. kanske får sig en tankeställare. Vad tycker du är det bästa rådet du vill ge när man hamnar i sådana här situationer där det känns hopplöst? Ja, att... att, att, att eh... Gå in i det och acceptera det, att så är det just nu. Mm. och inte ställa för höga krav på sig själv. Eh, just där och då. Att Micke kan, ju, då måste jag också kunna. För Det, det känns inte mm. rättvist. För Jag är inte alltid där heller. Man får stanna i den där känslan. Tillåta sig det. Ja, jag tycker det. Och, ja. och kanske börja om. och eh, Börja med små, små steg för att ta sig därifrån. Mm. Mm. Hamnar du också i såna lägen? Absolut. Mm. Det, det. Tar du till dig de här? Ja, det... Pratar ni om sånt hemma mycket? Ja, en del. skulle jag vilja säga. Mm. Du har ju hört en del föreläsningar. Har, vi har ja. hört dem innan. Men det är en sak i teorin, och sen så ska man omsätta det till det det sig själv. Och varje föreläsning är unik. Det finns alltid nåt att lära sig och ja. ta med sig. som man inte har hört innan. Men det är också svårt att coacha sina egna barn. De, ja, det de märker det med en gång. Så att det är, nu coachar du pappa, sen, och då ja. får man ju sluta. Då. Ja. Ja, för som förälder blir man synad i sammanhanget hela tiden. Mm. Mm. Hörrni, vad trevligt att och träffa dig också, Simon, och att du är tillbaka. Och Lycka till med ert samarbete, Tack. för pandemin kommer ju att ta slut. så då är du mm. ute och föreläser som vanligt igen. Jag hoppas det. Under tiden är det digitalt man kan lyssna på dig. Ja. Mm. Tack ska ni ha. Tack. Tack.